det är dagen efter och Alex är fortfarande inte hemma än. Alltså om han är borta i liksom mer än ett dygn, då kommer jag ju behöva ringa polisen. Om han nu skulle vara död så kommer inte det här hemma. Tjo mina vänner, välkomna till en ny video. Boom, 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 boom. Alva är här också. Hej. Vi är skithypade, vi är skitglada idag, för idag ska jag få en riktig fucking mat. Favorit för min del i alla fall, Alva också typ. Ja, tror jag. Vi gillar det här. Vi ska göra en mac and cheese. Och ska vara ärlig så är vi i full gång alltså. Klockan är typ 7 på kvällen, ni ser det har börjat mörkna ute. Den är typ 9. Är det 9? Ja. Shit vad tiden har gått snabbt idag alltså. Vi har inte gjort så mycket idag, vi har legat och badat, solat och så vidare och så vidare och så vidare. Ni vet vad man gör när man är på semester. Okej, okay. Vad vi ska göra nu är alltså, vet ni vad, här ska ni få en sjuk grej. Det finns inga decilitermått i Turkiet. Fattar ni sjukt det? Ja men då finns det inte, alltså förstår du, det finns inte i affärerna. Så vad jag måste göra, Benjamin har ju ögonmåttat en del i mina dagar om man säger så. Alltså kanske inte makaroner, vilket jag gör nu då. Det här ska alltså vara, jag tror att det här motsvarar en deciliter om jag ska vara ärlig. Jag kommer ställa er här. Krallishono. Ohohohoj, här är ljussättningen perfekt. Här skulle man nästan, oj, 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 oj. Your boy är så jävla bitig alltså. Faktiskt dammat ett tricepspass idag, ska ni veta. En deciliter. Tre. Quattro. Quattro, quattro, limitless. Fem. Sex. Alltså, det här är hela paketet ju. Ja, vi gör sådär. Det där kommer nog. Okej. Det här är inte såhär matlagningsaktigt. Nej, men vad ska vi göra? Alva håller på och fräser då. Alltså, jag kan ju inte det här. Alltså. Alva håller på att hacka vitlök här. Den ska vi fräsa. I smör är det tänkt. Här ser jag ju smör. Bessel kör de här. Två matskedar smör ska vi ha. Vad bra jag ser ut idag. Tack seriöst, hej. Visst? Okej. Jävla. Okej, hur gör man det här då? Det är sjukt att vi har såna här, exakt såna här spisar på kåken. Så att det är ingen ursäkt. Alltså, det här ska jag kunna ratta. Två matskedar. Ner i detta pundet. Nu ska Alva fräsa vitlöken här. Då, i denna. Hur känns det, älskling? Det känns kul. Nästan. Nej, men, oj, shit. Det var inte ens meningen. Det var inte det. Här ska jag värma mjölk. Och Alva frågade mig så, kan man värma glas i mikron? Tror man kan det alltså. Eller? Hur fan tänder man här lampan? Jag drar ut den helt. Ja. Nu har vi haft i mjöl där i den här blandningen. Okej, det är så jävla svårt att få det här att funka och vlogga och laga mat samtidigt. Det är jättestressigt. Men vad som har hänt är att jag har haft i ost och den här vitlöks- och mjölgrejen. Alltså vad oseriöst det här låter. Jag filmade nyss utan att inte filma. Alltså, det är så... Alex, vet du vad ni kommer att göra? Kaos. Jag kommer bara filma när det är klart. För att jag börjar fan bli irriterad på att det är så svårt att hålla i kameran och göra allt samtidigt. Det är omöjligt. Ni kommer få se när det är färdigt. Mac and cheese kommer bli galet. Jag kan vara Bobby, du kan vara Whitney. Vi taggar långt in i dimman på riktigt. Nu tar oss bakåt, roll up en sticky. Hello. What's good, what's good, what's good, what's good. Du vaknade skitsent idag. Jag tror att vi är inne i en period där vi vaknar för sent för att kunna vara 100% oss själva. Jag tror att det är skitviktigt alltså, när man återhämtar sig, som jag ändå egentligen fortfarande gör. Att man vaknar tidigt på morgonen alltså. Det är sjukt viktigt. Så det ska vi försöka göra nu. Vi har ju satt alarm och vi har provat alla de här grejerna. Alva är så sjuk att hon skulle kunna stänga av ett alarm i sömnen två gånger. Och snooze-alarmet också. Ja. Utan att minnas att hon har gjort det. När du satt, då gick jag upp 7 varje morgon. Typ. Ja. För att jag ville alltid... För att det var, jag berättade för er, det var ju lite oklart när Alex skulle komma ut. Så att jag ville alltid vara vaken typ på 7. Ifall de ringer och säger att du kommer hem. Just det. Och då började jag lägga alarm på så här 6. Jag vaknade ändå så här 10 ibland för att jag har stängt av dem. Så att jag bytte faktiskt larmsignal. Det funkade. För då är man inte van vid den signalen. Fett sjuk. En annan sjuk grej. När jag muckade från Österåker, då var jag tvungen att gå ut från grindarna klockan 5.
För ja, de var oroliga att det skulle vara en folksamling, alltså av så här, fotografer och journalister och såna här grejer. Ja. De överdrev skitmycket. Den vloggen kommer ju släppas. För ja, den är bara lite på hold. Vi kommer släppa den vloggen. Jag dygnade ju för att den här skulle komma. Ja, exakt. Det var alldeles för tidigt. Jag försökte få till det så här, men okej, om ni vill inte att jag ska mucka en normal tid för min egen säkerhet, ja, gärna de sa, då skicka ut mig klockan 11-12 på natten. Förstår du? Ingen kommer veta någonting då. Bara, nej, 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 de var helt låsta. Det var en upplevelse att mucka den där tiden, jag svär. Och det var skit konstigt för att alltså, en tjejkompis till mig, som, alltså Alex satt med hennes man, hon berättade för mig att det är samma personal, liksom 6 på morgonen och 12 på natten. Så att det är skit konstigt att hon bara inte kunde släppa ut det 12 på natten. Ah, de sa att det var personalbrist typ, att det var därför de inte kunde släppa ut det. Det var helt efterblivet. Så går en plit förbi också när vi muckar som ska till jobbet. Linda heter hon. Hej Linda. Det är sjukt att hon blev typ plitar. Alltså hon var obekväm i den grejen. Ja. Alltså men så är det alltid med plitar. Jag har träffat plitar ibland. Jag har bara sett plitar så här, på Elgiganten tror jag det var någon gång. Jag såg en plit som jag hade, som jag hälsade på. Och killen bara springer ut, släpper sina varor och springer ut från butiken. Och det här var ändå en av de bra plitarna. Alltså en gång också när jag och Alex, det här var helt sjukt. Vi gick på en promenad och vi hade gjort en Kumla Q&A innan det. När vi pratade om någon gång när Alex var häktad och bråkade i ett häkte. Då kommer en av de plitarna i Täby. Helt otroligt var det. Det var helt stört. Och han bara, Alex kommer ihåg mig? Och du bara, men shit, det är du. Ja. Du bad ändå om ursäkta. Jag hade ju vevat mot han. Ja. Det var en av de plitarna som jag hade vevat mot en gång. Så jag bara, förlåt, jag har förändrat mitt liv. Alltså det är alltid någon som ska fucking åka här exakt när vi sitter i och för sig på en bensinmack, ja, så det kanske inte är så konstigt. Vad händer idag då? Vad ska vi göra? Vi är på ett mission faktiskt att försöka hitta en basketboll. För vi vill spela basket. Det finns ingen basketboll i hela Turkiet. Och det är sjukt att det här är en av basketens största länder i Europa. Ja. Ändå finns det inte en enda basketboll. Ja. Så jag kommer börja gå runt och fråga folk sen. Hello, where can I buy a basketball? Do you have a basketball? Och då säger de, yes, I do. Och så ger de oss en sån där plastliten boll. Och då säger jag, can I use your head like basketball? Ja, nej men det är det. Vi ska gymma nu tror jag. Ja, det ska vi. Ja, vi ska gymma, sen äta säkert. Alex har blivit skitduktig på att... Inte överäta. Ja, det är skitbra. Ja, det är bra. Varje gång jag återhämtar mig så blir jag liksom en matmissbrukare och sådär. Så ligger jag matkoma och så är jag liksom utloggad i 3-4 timmar. Ja. Så att nu har jag börjat äta mindre portioner. Måste gå ner lite på magen. Jag såg att min mage catchade fram ett par gånger i den där tatueringsvloggen. Det ser inte ut som precis när jag muckade, om jag ska vara 100% ärlig. Och det tycker jag är lite jobbigt. Men jag är lite för trött för att orka rodda i det just nu. Men formen kommer bli skarp i alla fall tills nästa sommar. Vi åker och tränar och vi måste åka upp och hämta handdukar i lägenheten. 2 stycken så att vi kan direkt gå ut och bada. Då gör vi det. Ni får följa med som vanligt. Välkomna hit. Jag sa också i förra vloggen att jag skulle börja ha sjal och sånt där, men min sjal åker av hela tiden. Så ni som har sjal, kan ni ge tips typ på hur jag... För jag har försökt det med hårspännen och grejer. Den åker ändå av, jag tror att det kan vara materialet. Så ni som bär sjal, kan ni typ kanske skriva lite tips till mig så att det löser sig. För att till och med när jag ber, alltså bara när jag böjer mig ner så åker den liksom av. Så att, ja, hjälp mig. Okej, Alex ändrade plan nu. Vi ska... Oj gud. Ta skoten. För att den här har så jävla dåligt batteri. Så ni får träffa Tony igen nu. Plus att jag tror att vi har haft den här en vecka nu. Ja, om vi hyr om en vecka i taget. Egentligen borde vi bara göra det längre, men vi hyr en vecka i taget och sen så då får man byta ut dem också om man vill det. Present. Tack så mycket, Siv. Vad kan du rösta dig? Får jag make it rain på dig som de är i stripklubbar? Okej, så det var inga procent, det var dina egna pengar. Jag trodde att jag var rik ett tag. Med 3000 turkiska lira. Vi var faktiskt på riktigt nu med om någonting ganska sjukt alldeles nyss. Alltså. Våran skoter, bromsarna tog inte och den gasade av sig själv. Båda de två grejerna hände. Alltså det är en elskoter? Nej, exakt. Så det måste blivit något lagg i. Ja, det är det som är lite farligt med grejer som går på ström. Om något blir fel i systemet i datorn, då kan det gå hur som helst. Alltså förstår du? Tänk om bromsarna hade bara helt plötsligt slutat funka när... Det är inte nedförsbacken. När en unge hade sprungit fram. Och vad ska jag säga? The brakes didn't work. Alltså förstår du? Jag åker ju på det i alla fall. Ja, en vållande i Turkiet, tro mig, den är 9 bast. Ja, rakt av alltså. I Sverige kommer man ändå med 2. Om du köper på ett barn här och den dör. Det kommer vara den här, familjen, vad vill ni ska hänga händer man? Häng han typ. Hang him, hang that negro over there! Ja. Vi ska åka till... Eller, ja, vi kanske går, eller? Om vi åker dit är vi liksom... Nej, men jag gillar att ta skoten när man kan ta skoten. Alltså, på riktigt nu, gymmet är liksom 11 meter bort härifrån. Ja.
Men det är skönt att damma upp på skoter ibland. Har du med, du tog med dig handdukar. Efter det ska vi bada på en gång. Ni får följa med såklart. Boom. Nu ska vi träna. Let's get it. Shit, jag har inte tränat ben sen kåken. Snart 2 månader sen. Och jag är så här. När jag spyr upp min gårdagens döner. Det är så här nära. Alva lastar på en stadiga 65 banner. Stark. Jag och mina tjoner ska ta över mannen. Du ringer när kan stå i vägen för oss. Ringer när kan stå i vägen för oss. Okej, jag har gjort klart. Vad heter det? Sett. Jag har gjort klart allt nu. Nu är han här, en kvar. Du gör mig avundsjuk, jag är fortfarande inte klar. Jag mår så dålig. Jag vill bara gå och bada. Ja, jag också. Utfallen. Jag fick inte se dem, de förstörde mitt liv, okej? Alltså jag är helt, helt förstörd. Ben är ingen lek. Nu, för en gångs skull så har jag cash med mig. Grejen är att vi tog en osmanisk kebab på krita här en gång för typ 2 veckor sedan. Och varje gång jag stöter på dem som har restaurangen så säger de så här, vet du, osmanisk kebab. Det enda de säger är osmanisk kebab. Jag bara, men chilla, vet du, jag har inte pengar på mig just nu, jag har bara kort. Det här har hänt så pass många gånger, jag tror de börjar tro att de blåser mig. Så nu när vi kollar på varandra så är det nästan dålig stämning. Det låter som så här innan cowboyfilmen när folk lossar revolver, alltså det är nästan det. Så jag tänkte, nu är ändå cash på mig, lika bra att jag går och bröstar det här så att det inte blir 5-6 år här borta för en fight som inte behövde ske. Ja, exakt. Det ska jag göra nu. Jag ska berätta en rolig sak om Alva. När hon dricker Red Bull så tar en burk att dricka 2 timmar. Men när hon dricker vatten är hon smart. Hon sveper hela sitt vatten så att hon kan komma in och knärtsa på mitt vatten. Förnekar du? Nej. Nej, du gör verkligen det. Det är så jävla skarrigt. Nu ska vi gå och betala en nota som kanske blir dålig stämning, kanske inte. Vi får se hur det blir. Det finns någon för alla, men hur ska man älska när känslorna taggat? Nu chillar vi poolside. Det är riktigt, riktigt skönt. Så jävla välförtjänt efter det där fucking benpasset. Ja, det var länge sedan jag tränade så hårt. Alltså, när Alex satt gjorde jag mer så här hemmaövning. Ja, det här var riktigt skarrigt. Ja. Varje övning höll jag på alltså, och spy. Alltså, jag gillar ju squats och ben... Vad heter det? Jag tror den kallas benspark, eller? Ja, benspark. Ja, men alltså, utfall. Jag får panik. Alltså, ja, voilà. För mig också. Jag brukar alltid skita i dem. Alltså. Ja. Och det här, alltså, tro mig, Alva. Det här kommer straffa oss imorgon alltså. Ja, alltså jag hade inte tränat, alltså jag hade aldrig tränat förut innan det här. Hon behövde hjälp att gå upp för en trottoar. Alltså på riktigt, jag fick bära henne upp för en trottoar. Hon hade så ont. Nu hoppar jag i vattnet. Hej! Det här är alltså the bitch ass nigga wait att gå ner i vattnet. Så där då har vi duschat, varit uppe i lägenheten, vi har badat, vi har gjort allt möjligt, boxat på varandra ett par gånger. Det var helt sjukt. Vi ska åka till ett nytt ställe och damma kebab nu. Vi har gjort typ en kebabtema på den här resan, alltså vi ska damma mycket kebab. Det såg sunkigt ut, det var dåliga solblekta bilder på olika maträtter. Det älskar vi. En menyn på turkiska och verkligen inte ett enda engelskt ord. Och personalen inte kan ett engelskt ord, då är vi hemma. Det är exakt så det ska vara. Vi ska få helt fel meny än det vi beställer. Ja, och vi älskar det. Ja, det är så det ska vara. Det är det vi har lärt oss. Och nu ska jag leverera kebabkött, iskanderkött förmodligen, in i min mun och tugga. Ja, det kommer sitta så jävla fint alltså. Vi ska okej, vi kommer låta som riktiga sellouts nu som inte står för ett skit vi säger. Men vi åkte förbi. Och alltså det såg så börsigt ut att alltså förstår vi ville att det skulle se börsigt ut. Typ, ja, alltså. Vi ville att det skulle se börsigt. Det fanns någon svettig döner där också, men vi ville att det skulle se börsigt ut, men alltså det var så tomt och liksom det sprang runt 9 barn som liksom uppenbarligen jobbade där så. Ja, men jag såg en 4-åring stå och skiva döner liksom så här, förstår du? Ibland missade han, ibland tog han i näsan och liksom rörde på köttet. Ja, det kändes för mycket. Vi valde att gå vidare till en restaurang som vi har ätit på. Alltså bara i vloggen har vi ätit där 20 gånger förut. Så att, ja, nu känner du igen er. Ja, det är Nokta. Ja, här är vi hela tiden. Ställer även hem mat ibland därför. Ja, exakt. Jag ska försöka hålla mig till, de har ganska små maträtter här. Men jag ska ändå försöka hålla mig till att bara äta en maträtt. Jag brukar annars, när jag har sett mig, jag brukar damma in 2. Jag har mycket energi. Jag är så fucking hungrig om jag ska vara här. Ja, jag är så jävla hungrig, jag håller nästan på att spy. Ja, men de är ganska snabba här oftast. Ja, alltså. De rattar här på 20 stadiet. Bam, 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 bam. Jag har bara fått in en alkoholfri daiquiri. Ja,
där är samma fråga. Det där... För mig är det här exakt samma sak som att jag ska sitta och snorta koffeintabletter och låtsas att det är Abbey. Det är så onödigt. Men den här onödigt. Tycker jag bara är god. Va? Jag tycker bara den här är god. Det är som en slush bara. Får man dra ett smarbl eller? Ska jag vara ärlig? När det kommer till alkohol, då gillar jag tjejdrinkar mest. Alltså såhär margarita, cider, såna här grejer. Cider och sånt där. Ja, exakt. Jag står för det. Jag gillar inte öl, jag gillar inte whisky. Nej. Jag gillar antingen ren vodka eller typ såhär feminina drinkar. Men det tycker du väl inte är gott? Beställer in 4 Cosmo till för det har hänt alltså. Vi har suttit såhär 5-6 grabbar, alla kriminellt belastade. Drar in 6 stycken Cosmo, drar in 6 stycken Cosmopolitan. Det är rakt av på bordet. Jag vet inte ens vad det är. Fick in en mixed fajita. Det räcker faktiskt, kyckling och biff. 2 såser. Det här kommer sitta fint, braka! Okej, vi är klarätna. Det satt riktigt, riktigt fint. Fajitas mix är någonting jag faktiskt rekommenderar grovt. Alltså, jag vet inte varför jag alltid har duckat så här tacorätter här. Men för att majoriteten av alla ställen är skit på taco. Ja, det faktiskt är sant. De vet inte hur man gör någonting förutom döner på de flesta ställen. Vi är mätta, vi är belåtna. Det börjar närma sig kväll faktiskt. Jag tror det börjar bli 7 någonstans annars. Jag får något infall och vill köpa hårfärg. Alva vill köpa hårfärg och färga sin wig till röd. Jag har aldrig varit mer ointresserad av ett projekt i hela mitt liv. Du måste ju att det var Alex typ idé från hela första början. Nej, verkligen inte. Jo, det var det visst. Nej. Tjena, vi är ute på en roadtrip och Alva är så paranoid för vi ser den största tuppen, alltså på riktigt nu, som jag någonsin har sett. Alltså den är aggressiv, den är elak, den har parat upp sig med några olika donner här ser jag. Sätter på den en efter den andra. Den går på Anavar. Alltså förstår du, den är så jävla krallig. Med sin son. Jag måste filma det här. Kolla, den är vaksam, den är med. Ja, det där betyder att den kommer att attackera. Men då boxar den. Ja, gör det. Alva är liksom rädd för den här. Jag fattar inte varför. Den är jättegod. Ja, vi har roadtrippat. Som ni ser, det har liksom blivit kväll här. Solen har gått ner i Turkiet. Det är så fucking magiskt, de här tidpunkterna. Nu kommer den här hunden. Alva, var inte rädd. Den är skitsnäll. Walla, walla, den är skitsnäll. Det är kanske... Alva, du ska alltid ha sån stress alltså. Vill du klappa den lite? Nej, jag vågar. Jo. Nej, jag vågar. Jo, den är jättesnäll. Kan du klappa den här en gång? Under hakan. Under hakan. Det är då de är så snälla. Då ser de allt vad som händer. Okay. Ja. Sådär. Att gå med dig bland det som att gå med ett barn. Så exakt så där hade jag gjort med min son. Exakt så där hade jag gjort. Nej, det är den vill bara få ett tarv. Egentligen är det allting handlar om. Hundar vill bara bli tarvlade på. Det är så fucking sjukt. Men jag vill inte få liksom ett band till hunden. Och då kommer jag aldrig kunna lämna det. Vadå, tror du? Du får tarvla på den här som helst utan att jag ska reagera, eller? Ja. Ja, jag är till och med svartsjuk på felines. Det är som att vi ska få barn. Att du ska bara, nu måste jag döda dig. Jag tror att du tycker att vårt barn har bra triceps. Ja, typ. Jag känner mig hotad. Men typ. Man bara... Alva håller på och krämar in min rygg som den ängel hon är, och så gick hon in på nära vänner nu på story och bara såhär, och jag måste alltid tvinga smörja in här. Fan, du gillar väl typ det här? Så svettigt tycker du inte det här? Jag måste alltid göra det. Ja, alltså Alva älskar, du vet vad du beror på. Nära vänner, du kommer att klaga på alla. Ja, på riktigt. Det roliga är att Alex är med i den story så han ser också. Jag älskar på något sätt att bli klagad på din story. Inte in real life, men på din story så gillar jag typ det. Jag fan vad jag hatar smörjer nu. Då hade jag bara, lök, gör inte det då. Ja, exakt. Men när du gör en grej av det på Insta, då blir det liksom typ okej. Okay. Ja, exakt, precis. Du älskar det här. Varför spelar du dum för? Det är alltid en massa såhär stubb och grejer. Är det stubbigt? Ja. Det blir stubbigt nu. Jag måste fan åka det. Alltså, ni önskar att ni var med i mina vänner. Tro mig, det är den roligaste storyn. Så många, vet du, så många personer kommer känna sig sårade nu att de inte är inbjudna. Du skiter i det, va? Fullständigt. Nej, du är så rå. Du är så rå. Alex har en person i sina vänner och det är jag. Nej, det är Yasin av någon anledning. Jag och Yasin, du. Nej, det är typ inte ens du. Jo, för du bara, jag lägger in dig nu. Så jag bara, ska du börja använda den? Du bara, nej. Det är onödigt. Vet ni att Jaffa är den enda på min mobil som har ett hjärta efter sitt namn? Inte ens Alva har det. Nej, men min mamma har det. Va? Jaffar och Jeanette är de enda som har ett hjärta efter sitt namn på min mobil. Det visste ni inte. Jag ska tagga ut en liten snabbis. Ut Erat. Varför då? Lämnar vi ensam. Men vi har liksom varit med varandra nu varje dag. Ända sedan jag kom ut har vi inte lämnat varandras... Det där är den omognaste formen av making som finns. Att bara härma min röst. Det var men inte... jag ska liksom så sitta här så. Det var inte ens... Ja men jag då? Du kommer få ha mobilen, kommer jag på. För du ska ju vlogga säkert, eller? Mm.
Och min, alltså du har märkt att det blir bättre bild med den här telefonen än med min, så. Ja, det, jag vet, jag saknar faktiskt att komma till Sverige och vlogga med kamera, ja, och med kamera och mic. Det kommer bli nice, det kommer bli mycket bättre ljud. Jag fattar inte varför vi inte tog med det. Nej, det var skitonödigt. Men we left in a hurry, så. Jag ska upp och klä på mig och sånt där, göra mig redo. Ja. Vi ses alldeles strax. Ni är i trygga händer, kom ihåg det. Det brukar jag alltid säga när ni är med Alva. Ni är i trygga händer, brorsan. Mm. Hej då, vi ses snart. Okej, det är typ flera timmar efter att Alex gick ut och klockan är typ 1 och han är inte hemma än och jag har ju hans, och nu när det som låter kolla på en film. Jag har hans telefon för att jag skulle vlogga, vilket jag glömt göra. Oj. Så jag får inte tag i honom på något sätt för att han skulle träffa någon och jag vet inte vem det är och jag orkar inte hålla på. Så ja, jag kommer gå och lägga mig nu och sen så får ni väl se Alex på morgonen. Då kommer han få en utskällning. Live on tape. Okej, det är dagen efter och Alex är fortfarande inte hemma än. Jag vet inte om han liksom har varit hemma och gått tillbaka ut igen. Om han inte har varit det, då har ju något hänt 100% för jag är inte dum i huvudet typ. Och jag, han har ju skoten så jag kan liksom inte ta mig någonstans typ. Nu måste jag gå och köpa Red Bull så att jag kan vlogga lite till er. För att jag orkar inte det annars, men jag är skitirriterad på han fortfarande. Så vi får se, han gick typ vid så här 10 igår kanske. Nu är klockan typ 12 på dagen efter. Sen har det varit mer än 12 timmar utan att jag har hört från honom. Så jag kommer uppdatera er om vad som händer. Okej, jag har tagit en dusch nu. Jag är fortfarande skitirriterad. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Klockan är nu 16.07. Han gick liksom 10 igår typ. Och det är så här, alltså grejen är, jag litar på Alex, men inte när han precis har tagit ett återfall. Alltså inte att han ska träffa andra tjejer eller någonting, men jag litar inte på att han inte tar ett återfall till typ, om jag inte är där. Hej medberoende typ. Och nu kom jag bort det här, men jag är fett irriterad egentligen. Och ja, jag vet inte vad jag ska göra riktigt typ. Alltså för att det är så här, jag känner ju ingen här. Alltså som jag kan liksom kontakta och kolla om han är med den personen. Och det är så jävla ovanligt av Alex att liksom bara försvinna typ. Alltså om han är borta i liksom mer än ett dygn, då kommer jag ju behöva ringa polisen. För då kan det ju ha hänt någonting. Alltså jag vet inte. Men jag känner att jag vill liksom inte göra det onödan. Det kanske är skitdumt, jag vet inte. Men ja, hur som helst. Han är fortfarande inte hemma i alla fall. Jag tänkte, alltså jag måste ju äta någonting. Så jag tänkte gå till en restaurang typ här i närheten, äta lite och sen så får vi se. Alltså han har ändå nycklar och det är så här, jag kommer liksom inte sitta och vänta på han här om han bara är ute och är efterbliven nu. Och jag hoppas att han tar med det här i vloggen för att han vet själv att han är helt dum i huvudet om han har börjat knarka igen nu typ. Så ja, det är typ det som händer nu. Jag ska klä på mig, ni får följa med när jag väljer kläder, OSV, OSV. Vi ses snart, puss, hej. Okej, jag har satt mig, senaste sommaren var jag nyduschad och allting. Jag är fett irriterad så jag inte pallar för långt jävla spärling. Eller nu är jag mer orolig typ än irriterad, men ja. Så nu har jag ätit, jag ska betala och sen ska jag typ åka hem igen. Och sen får vi se om typ Alex är där när jag kommer. Jag hoppas det, annars får jag typ ringa turkiska polisen. Alltså vad ska jag göra? Han kanske är död eller någonting. Alltså ni tror typ att jag hämtar nu, men alltså det är så här, jag vloggar typ om det här för jag vet inte riktigt hur jag ska hantera det här. Och Alex har ingen telefon, jag har liksom ingen att prata med. Jag vet inte vad jag ska göra. Det är typ återstår att se, alltså, och jag skrattar inte för att jag är glad, jag skrattar för att jag är nervös, okej? Okay? Om han nu skulle vara död så kommer inte det här komma upp såklart, men alltså, du får se helt enkelt. Okej, okay, jag har inte återigen filmat liksom vägen hem för att jag behövde gå och det är skitvarmt och man vill dö. Nu är jag i alla fall hemma och jag, alltså om han är hemma nu, alltså då kommer jag döda honom, alltså på fucking fullast allvar. Jag har en fucking magkänsla av att han typ säkert är hemma nu. Dolla, du fattar inte vad som har hänt mig. Alltså du är så jävla. Dolla, du fattar inte vad som har hänt mig. Du är så fucking efter dig. Jag har tagit min keps, jag blev gripen. Men nej, sluta ju. Nej, jag tar på dig. Nej. Har du vloggat hela tiden? Ja, eller alltså inte så här jättemycket, men jag har ändå varit så här. Vet du hur länge jag har varit långt borta? Jag vet, ey lyssna, vi måste googla turkiska häkten. Jag måste veta vart jag har varit. De har tagit min keps. Vi fick nästan stryk. Det var jag och massa så asiatiska arbetare och du vet som jobbar där i jag vet inte ens vart jag ska börja. Det finns en shuno. Ey, det här vi måste nästan göra en fängelse Q&A om det på något sätt. Den där köpkästen kostade 3 lax, jag fick inte tillbaka den. Jag kvitterade in den då, jag bara ey, I have a cap, någonting, de bara no, not here. Har de inte ringt dig? Jag försökte ringa dig flera gånger. Nej, man kan inte ringa mig. Varför inte? För att ingen kan ringa dig heller, vi är i Turkiet. Ah, men på WhatsApp, jag trodde jag mindes numret. De bara, we are going to call, do not worry. Yeah. Efteråt, men vet du, jag har inte haft något pass, jag har inte haft något lägg. Jag var tvungen att identifiera mig genom YouTube-klipp. De trodde jag var en brottsling.
Men varför? Jag ska ställa upp kameran så ska vi fucking beta. Jag har suttit inne i Turkiet, Mekno. Det finns inte många som kan säga det. Jag har suttit inspärrad 6, 7, 8. Jag är fortfarande arg. Så att vi... Varför då? Nej, men fortfarande lite irriterad. Varför? För vad? Vad har jag gjort? För att du ens har hamnat i den situationen. Jag var inne på den där krogen som är längst... Varför var det på en krog? Nej, men restaurangen, Jani. Nej, jag drack inte. Walla, jag drack inte. Okej, okay, så du har bara blivit tecknat. Nej, men du vet han som håller på med de här... Eller, kolla, lyssna. Det finns en shuno som har suttit också inne i Turkiet. Han är bra nu, men han har hållit på med så här kortbedrag. Han fick typ så här 11 år för det. Han var inne och dammade på ett ställe inne i Avsalar. Så kommer gendarma och stormar. Och det sjuka är att jag hinner gå innan gendarma kommer in. Så jag är precis utanför. Mm. Så kommer en till polis. De bara, what's he inside? Så du var ett vittne? Yes! Vet du, pekade ut mig. Vet du, gendarma är inte bara turkare, de är ryssar också, har jag märkt. I alla fall, hur som helst. Vi åker, han, jag, två stycken som var med han, två stycken som inte hade någonting med någonting att göra. De tar oss till polis. Vet du var polisstationen ligger här? Det är inte alls där vi tror. Eller så har jag åkt en... Ej, vänta, jag måste samla mig. Jag återkommer alldeles strax. Okej, lyssna. Alva, jag var tvungen att berätta det här för Alva. För att hon började liksom bli någon jävla otrohetsskandalsgrej kring det här. Det var absolut inte det som skedde, kan jag garantera. Och det kommer du få vittna imorgon. Men det sjuka är att han blev inte släppt. Jag blev släppt. Och en till kille blev släppt samtidigt som var där. Och vi kunde inte ens prata med varandra. Men Shono har inte blivit släppt. Okej, lyssna. Jag går ut igår, okej? Jag är ute på ett ställe där i Avsalar där man kan dricka och käka och såna där saker. Jag var där. Jag tänkte jag och Alva kanske behöver lite tid isär. Varje gång jag tänker jag och Alva behöver kanske lite tid isär så går det åt helvete. Det har aldrig slutat bra. På riktigt, det har aldrig slutat bra. Jag har liksom bokat hotellsviter bara för att vara själv. Så jag ändå smsat Alva på kvällen bara såhär, hej kan du typ komma förbi? Så hon ändå dammat förbi, förstår du? Han bara på kvällen, det tar 3 timmar. Ja, precis. Det har hänt flera gånger. I alla fall, okej? Okay? Jag är där. Vi sitter, vi chillar, vi har det trevligt. Det finns en shuno, som sagt, som har suttit i Turkiet. Men han är som jag, alltså. Han är återhämtad och har slutat med brottslighet och hit och dit. För något sådär kortbedrägeri grej. Han är där, jag är där, vi är där några stycken. Från ingenstans, gendarma stormar in, okej? Okay? Och det här är, alltså, lyssna, det här är när jag är på väg att gå. Så att jag har redan kommit ut en liten bit från entrén. Så jag bara, gendarma tåga in. Dammar in 6, 7, 8 stycken. Jag tänker, vad är det de ska göra här? Vad är det de ska göra? Jag börjar gå snabbare. Jag tänker att någonting kommer bli kutt här. De börjar ta ut folk. Bam, jag ser Shono. Vet du, han som jobbar där med. Jag ser Shono. De har lagt han i fängsel. De går ut med han. De pratar med han på turkiska / engelska. För det finns ryska också gendarmer här. Jag visste inte det. Men det finns ryska poliser. Alltså gendarmer. Jag kommer säga gendarmer hela tiden. Det är liksom det som de som är härifrån säger shorta till, yani det står gendarma på bilarna. Det är det fetaste ordet jag hört. Jag kommer börja säga det i Sverige. Vet du, någon kommenterade faktiskt nu på YouTube att gendarma är liksom här i de här små områdena, förstår du? Och sen finns det polis och det är typ Istanbul och Alanya, det är de stora städerna. Nej, men lyssna. Det här kanske var polis. Det här kan ha varit polis. Jag vet inte om det här var gendarma. Jag såg inte att det stod gendarma faktiskt nu när du säger det. Jag vet inte om det var gendarma. Om jag ska välja alltså. Det är inte säkert att det var det. Det här kan ha varit riktiga poliser alltså. De i alla fall tar ut Shono. Bam, bam. Jag försöker spela smart. Jag försöker tagga därifrån. Det kommer en kille fram till mig. Du vet, han bara. Hey, han säger på turkiska. Nors. Han säger. Gorm. Jag bara. Nej, alltså. Jag försöker spela smart. Nej, men alltså. Jag ska gå alltså, härifrån. Sen de går runt och frågar. Hey, har han varit inside? Ja, ni de som var inside. Vi skulle tågas ut. Men jag vet att det var flera stycken kvar som de inte ryckte. Hur som helst, bam, det går en sekund, handfängslad, bam, smiskar in mig i en araba och börjar åka. Jag fattar ingenting. Jag och den här Shono, vi åker i olika bilar. Vi åker långt. Det är ingen AC i bilen, det är skitsvettigt. De säger inte ett ord, jag säger inte heller ett ord. Jag försöker säga, hey, where are we going? Den där bara kör sig. Jag bara, can you change radio channel? Iskallt, jag säger, can you change radio channel? De svarar inte, jag tänker, fuck it. Vad är det som, jag tänkte, vad är det som kan hända? Och då började jag tänka så här, har jag glömt någon Abby någonstans? Har de hittat på något sätt någonting i min lur? Alltså, något sätt saker i min lur på något konstigt? Du vet, jag börjar få psykoser. Är det någonting jag är lyst för i Sverige? Vet du vilken stress jag fick?
Alltså jag förstod ingenting vad det var som var på väg att hända. Och jag vet bara att, jag vet att om Aina griper in i Turkiet, då är det någonting som är kutt på riktigt. För de skulle aldrig någonsin, du vet, Turkiet är laid back när det kommer till såna här saker. Jag hade intrycket av att går in i turkiska systemet, fängelsesystemet, yani, eller någonting, får du misstanke på dig, du kommer flyga oavsett vad, förstår du? Har de bestämt sig för att rycka dig, så kommer du få göra 4-5 år. Jag började tänka, det första jag började tänka var, vad ska jag göra med min YouTube-kanal? Men sen kontrade jag min hjärna, bara så, lyssna, vad ska du göra med din YouTube? Du har inte gjort någonting, förstår du? I alla fall, vi åker. Jag vet inte vart jag har varit. Jag vet inte vart det här var. Hur som helst, vi åker långt. Jag kommer till ett annat ställe. Det här är typ, jag tror att här bytte vi till, alltså TPT tror jag. Om jag inte har missförstått, för vi bytte bil och vi åkte långt ut åt helvete. Alltså, jag var framme. När kan jag ha taggat härifrån? 10 kanske. 10, eller hur? Jag måste ha varit framme. Jag såg inte ut. Det var så mörkt. Jag såg inte någonting vart det var vi var på väg. Så jag kunde liksom inte, alltså efter Turkler eller vad det är. Då kan ju inte jag vad något heter, förstår du? Jag såg på skyltarna, men jag har glömt bort. Så jag åker den här ytterligare, jag kanske är framme 2 på natten kan det ha varit. Eller så, alltså det är jävligt oklart, 1 i alla fall, minst. Alltså, jag åkte timmar, de tar in oss, mig och den här Shono. De börjar prata med mig på turkiska, förstår du? De tar in oss i ett stort grisigt rum. Alltså det är så pundigt, det är jag. Och så är det någon person som inte pratar engelska och inte ens pratar turkiska, som var så asiatliknande, som också var på det stället. Ja, vi är i samma rum, jag och den här shunon. Och jag försöker, hey, what the fuck is going on? Förstår du? Och han bara... What are you doing? Han bara, som bekendra hundar! Jag bara, ey, tengala! Jag bara, vad tengala? Hur kan du bara säga tengala där? Vi kommer typ åka på 6-8. Och så är det inte börjar ringa Carl Deman typ. Ja, det var det sjukaste av allt. I alla fall, okej, vi sitter där. Vi trycker ID, de säger till mig. Jag bara, I don't have ID. ID, säger jag. Like, jag har inte ID. Hur ska jag... Han bara, okej, passaport. Jag bara, men... My girlfriend lost. Jag drog sådana här grejer. Jag försökte förklara, nej men hon tappade bara... De bara, men alltså, det gick inte att prata med de här människorna. Det gick inte att prata med de här. De säger, we get English translator here, sa de. Så jag bara, okej. Okay. Sitter i ett rum, det luktar piss. Det är skarrigt. 4x4 kvadratcentimeter. Det är en cell, alltså det är en cell. Jag har den här Shono sitter. Jag började tänka, vad fan är det som händer? Jag försöker ropa efter den här Shono. Jag vill inte outa hans namn, men jag ropar i alla fall. Shono! Shono! Bam! De öppnar luckan. De säger 100% din långa, stora jävla svarting. Här så här ropar vi inte i fucking korridorerna. Alltså det var nästan som att jag fick det translatat med såna texter där längst ner. Jag hörde att det var det han sa. Här ropar vi inte i korridorerna. Och så bara boom, slår han med batongen på dörren och stänger igen. Och jag bara okej, då var det färdig ropat för min del. Sen om du vill ropa, då vill du ropa. Exakt. Träna på det. Exakt, om Tengala ville ropa friskt hur mycket han ville, då fick Tengala ropa. Okej då, vad händer? Jag sitter och trycker. De säger, what's your name? Jag bara, de har hämtat gärna en translator som pratar så bushig engelska. Tro mig, det har blivit så många jävla missförstånd. För plötsligt kom de in och tog min keps. De tog min keps, så här, tog av den så här. Jag bara, okej, då gissade jag att jag skulle få strippa. Men här blir man inte strippad ens. Så de tog min keps, så jag bara, okej, tänkte så här, men jag kommer säkert få tillbaks den, typ så här. Jag fick inte tillbaka en skit. Jag kommer till det i alla fall. Så han säger, who are you? Så där, jag bara, men jag heter så här och så här och så här. De bara, vart är du från? Sweden. De bara, no, but really. Så jag bara, vadå really? Jag är från Sverige. Alltså så här. De bara, no, but original. Where are you from? You are black. I can see. You are not white. People in Sweden are white. Så, toppa. People are white. Han drog ut på allting. You are black. I can see, you're not viking, like other Swede. Då hade jag lust att säga, and you are not viking, you motherfucker. Det var jag är viking i hela världen. Ja, exakt. Benny är i alla fall 50% av viking. Det kan man inte ta ifrån mig. Jag bara, okej, okay, Gambia. Han bara, Gambia! Han gjorde så. Han bara, då bytte han ansiktsuttryck. Han gjorde så här, han bytte ansiktsuttryck. Han bara,
You know anything about marijuana? Jag bara, vad är marijuana? Han bara, Gambia, Jamaica, like... Men jag bara, lyssna, vad fan? Du kan inte blanda ihop Jamaica och Gambia. Det är två olika... Världsdelar. Ja, exakt. Alltså, vad fan? Jag bara, nej, Gambia. Han bara, I know what you people like. I know. Jag bara, you people? What the fuck you mean, you people? Nej, skoja. Så det sa jag. I alla fall. Så jag bara, nej, men... De bara, okej, prove to us that you are you... Du vet, de tog min uppgift och proved to us that you are you. Så jag bara, I am a big artist. Ja, in Sweden, jag bara, vet vad jag sa? Jag bara, I am a big artist in Sweden. Jag bara, same like Ibrahim Tatlles. För Ibrahim Tatlles är den enda turkiska artisten jag kunde komma på. Alltså, det är en sån här gubbe. Alltså, nej, exakt, ah, fan, nej, men, jo, just det, men Murda, jag tror inte de känner till han, för han är ändå från Holland. Alltså, Ibrahim Tatlles, och när jag sa det, då började alla skratta, alltså, till och med Tengala, typ, förstår du? Nej, men då började garva, jag då bara, Ibrahim Tatlles, alltså, Ibrahim Tatlles är typ att jämföra med, vem ska vi ta i Sverige? Ja, vet du vem Björn Skifs är? Alltså typ så här en person som är stor, alltså från back in the days, ja. Förstår du? Han är legend där. Det är den största. Jag tror jag har hans namn. Alltså han är den största turkiska artisten som finns. Så de bara, okej, what? Nu tror de att jag, nu börjar de räkna år på mig. Ska vi ge han 6, 7, 8 eller något? 35. Att det var två siffror. De bara, how old are you? Du bara, 30, de bara, yes, 30. 30 times 2, you go out when you're 90. 90 is okay, du vet, såhär, förstår du? Du väntar. Ja, exakt, väntar på mig tills jag är 89. Jag kan vara fotbojen när jag är 88. Jag blir nerklassad när jag är 86. Alex vet att jag ska åka hit en gång i veckan. Jag skickar samtycke. Exakt, vi löser in en tik-telefon här inne. Jag hade självklart utgått ifrån att Alva hade lämnat mig. Vilket, nej men vad fan, om jag ska sitta så är 90 hade jag nästan beordrat det och taggat. Det hade inte varit så jävla konstigt. Så när jag sa, nej men på riktigt nu, när jag sa same like Ibrahim Tatlles, då lättade det upp stämningen på något konstigt sätt. Så han sa, okej, Ibrahim Tatlles, what is your name? Jag bara, men jag har ju sagt namnet, jag skriver, jag bara, det är, jag heter så här. Han bara, no, your artist name. Jag bara, but it's the same thing. Då beslutar de tro på mig igen. Jag bara, okej, ta bort Ander, Alex. Jag bara, Alex, Cissé. Alex, is det? Jag bara, ja, alltså, han uttalar ändå okej, bättre än vad andra många gör. Han bara, I come back. Stängde dörren, de alla garvar, förstår du? De alla dör. Ah, jag hör dem skratta. Någonting, Ibrahim Tatlles. Ah, en tjej hör jag garva också. Som jag aldrig ens såg. Och så är det? Du bara, varför är du äktad? Nej, jag tror att hon bara jobbade som plit, typ, på något sjukt sätt. I alla fall, jag tror att vad de gör är att de liksom går in i något sorts datasystem, I guess. Och tänker att jag vet fortfarande här inte, vad är det jag har gjort? Förstår du? För att så fort jag frågar någonting, då säger de, I ask question, you answer. Förstår du? Så jag får inte en chans att säga, att fråga ens något. Alltså här är det bara så här. Åker du in dit så ska du alltså blir du ens delgiven misstanke, någonting, jag vet inte. Jag tror inte ens jag hade fått ringa advokat om det hade varit kutt på riktigt. Förstår du? Vad sa du? Wallah, jag hade ringt Sargon. Wallah, jag hade ringt Sargon. Jag hade betalat mig personligen, privat, från egen ficka. Och han hade rattat mig ur det här. Som man har gjort så många gånger för om Sargon. Shoutout, det är bara bassaste fucking advokater som finns i vårat kära land. Och typ alla länder, om jag ska vara nog så ärlig. I alla fall, han kommer tillbaka. Nu har de börjat kalla mig Ibrahim. Iskallt. Nej, men jo, så långt gick de. Ibrahim! Ibrahim! Vi hade slocknat till lite, jag hade däckat vet, mot... För han gjorde det, jag försökte... Ja, jag sovit. Du gjorde det, eller hur? Alltså, oh shit, och vet du hur hungrig jag var när jag kom hem? Jag har inte ätit på en natten, eller jag var hungrig när jag gick igår kväll. I alla fall, han kommer in Ibrahim för att Tengala har slocknat. Och då började jag tänka så här, men fuck it, jag ska också försöka sova. Det var så äckligt fucking varmt i den här mottagningscellen, I guess. Eller vad fan det kan ha varit. Jag tror att det var så... Så här, Ibrahim! Tötötöt. Så han bara, okej. Okay. Så han bara, Ibrahim! Han bara, ja. Han bara, you have okay music. Jag bara, thanks. Thanks, typ så. Han bara, turkisk, you make turkisk? Jag bara, nej jag gör liksom inte turkiska låtar. Hur ska jag göra det? Men hur ska jag göra, jag kan inte, det är därför pratar vi genom en tolk. För att jag inte kan språket. Hur ska jag göra turkisk musik? Han bara, not same like Ibrahim Tatlles, but okay.
Så gick han bara. Jag bara, okay, vad händer nu då? Kommer ni liksom släppa mig? Hallå? Ja, ja, exakt. Jag förstod ingenting vad det var som höll på att hända. Tengala har typ dött bredvid mig, tror jag. Alltså, förstår du? Ja, ja, men alltså, nej, alltså nästan, förstår du? Det. Faktiskt, plitarna till sist blev liksom ännu, blev ändå mer sociala än vad Tenga var under hela den här, hela det här förloppet. Vad kan det ha gått? En halvtimme? En timme till? Okej, okay. Now. Alltså, hur ska jag kunna förklara hur de här pratar så? Tänk Jack Nicholson, vet du vem det är? Den skådespelaren. Hur han är. Alltså, de gestikulerar, det är som ett skådespeleri hela tiden. Now, do you know anything about fraud? Vet du någonting om bedrägeri? Då hade jag lust att säga så här, jag har gjort ett par stycken själv i mina dagar, så här, visst vet jag det. Ja, kolla inte med turister. Nej, det var jag så orolig för. Ja. Det var jag så de orolig för. De var misstänkt mot Beat, ja, nej, det var så, det är så sjukt att de inte har gjort så. Alltså, förstår du? Att de inte har tillgång. Jag vet inte, det kanske är för att Sverige är ett EU-land. Turkiet inte, ja, det. Exakt. Kanske därför har de inte liksom koll på oss. Alltså, förstår du? För de har inte något utlämningsavtal heller till Sverige. Nej, just det. Så att jag... Do you know anything about fraud? Han uttalar fraud så dåligt att jag tror att han säger Freud. Du, vem är Freud? Ja, men, och då tänker jag, alltså lyssna, kolla hur mycket jag överanalyserar saker. Freud är en så här världens kändaste psykolog, tror jag. Eller någonting. Som har gjort massa så här ut... Han är typ som Einstein, typ, tror jag. Eller något. Alltså, så här, han har kommit med så här kraftiga teorier om hjärnan, hur den funkar. Psykologi, tror jag. Jag tror att det är det han... Så jag bara, yes, human mind, psychology, någonting. Han bara, you know psychology. Och då tänker han, tror jag, att jag menar typ så här, men hur man pratar och ska lura folk psykiskt. Jag bara, you say Freud? Jag bara, no. Så skrev han F-R-E-U-D, tror jag det stavas, eller någonting. Jag bara, no. Då är jag bara, wow. Lugn nu, jag bara, och då sa jag flera gånger sedan, lyssna, jag har kanske inte världens bästa förflutna och sådär, men jag är fucking smartare än att komma och börja blåsa folk i Turkiet. Ja. Förstår du? Det skulle jag inte, jag sa, jag har pengar, jag är inte i behov av att göra några sådana här saker, förstår du? De bara, okej, okay, för att jag liksom, då börjar jag fatta lite vad det liksom händer. Det pågår typ bedrägerier här ibland, sådär, nu på senaste tiden. Och de bara, det är mycket folk ifrån Europa som kommer hit och bedrägerier begås. Alltså, jag vet inte om det har med vad för typ av grej. Jag tror att det är typ så här kortskimning och skit. Men jag är tjock osäker. Alltså, jag vet att, där ska jag säga, jag vet att om jag var en kriminell i Turkiet, om jag ville begå brott här, alltså det finns sådana smash and grab som man kan göra här. Ja. Det är bara bam, gå in och bara ta det. Alltså, förstår du? Det finns ingen säkerhet. Om jag ville vara kriminell här, tror jag skulle spränga hela Turkiet. Alltså, voilà, det hade varit hur lätt som helst. Men jag är ju inte sån mer, förstår du? Plus att även om jag var sån, jag tror jag ändå skulle tveka att alltså. Jag vet vilka siffror folk får där. Och jag vet nu omständigheterna i turkiska anstalter. Nej, alltså det är vidrigt. Det är vidrigt. Okej, okay, så då börjar de ändå på något sätt lätta till stämningen. Men det var liksom, det kom en som var snäll. Och han hade dålig svenska. En som var typ sträng. För de körde verkligen den här. Så de har lärt sig good cup, bad cup typ för en vecka sedan. I Sverige, i hela USA, hela världen har ju känt till det här. Men de har typ börjat med det nu. För så de tror liksom att det ska finta med. Så en kommer in och är sträng. Och en kommer in och ändå är lite på något sätt samarbetsvillig. Så försöker jag typ skämta till det. Jag bara, when can Ibrahim eat? Så för jag tänkte att det skulle gå hem. Ja. Han bara, this is no restaurant. Understand, this is no restaurant. Jag sitter och stirrar. Nu började jag bli irriterad. Nej, till sist jag började bli irriterad. Jag sitter fucking här oskyldig. Och jag ska liksom, du vet, ska ni inte ge mig fucking mat? Alltså, ärligt talat nu, alltså. Okej, okay, man får inte mat i resten direkt heller så. Men jag tänkte, ska jag få stanna här ett tag? Kommer jag aldrig få äta? Ska jag sitta här en, två veckor utan att någonsin damma? Jag kommer svälta igen, förstår du? Så efter ett tag, sen taggade de bara. Då blev de sura, typ, eller någonting. Så de taggade bara. Och då blev jag så här, vet du vad? Jag tänker försöka se det här på något positivt sätt. Jag är såklart orolig, jag vet inte hur saker och ting går till i Turkiet. Man kanske kan flyga här på att man är misstänkt för något som inte ens... Det finns inga bevis, jag vet inte hur rättssäkerheten är här. Så jag började tänka så här, okej, vet du vad? Fuck it, jag kommer gå in i fucking turkisk fängelse. Jag kommer träna sönder, jag kommer få tag på bålar på något sätt. Och bara, jag ska be folk skicka in bålar till mig. Här är de säkert helt brända och inte har koll på det. Jag ska gå in där, jag ska köra mot alla. Det var det till sist jag gick in i den. Förstår du? Som jag gör när jag ska gå in, sitta i Sverige. Jag bara, nej, nu ska jag gå in i den där, Alex. Som. Så till sist,
De bara, känner du den här och den här personen? Då tänker jag så här, okej. Okay, jag tänker inte fucking börja droppa namn här. Och nej. Säga vad någon, och då jag sket. Jag tänkte så här, de kommer börja mangla mig. Ja. Om jag spelar dum här och lägger en omärta, ingen kommentar. Ja. Men jag sket i, jag sa oavsett vad. Nej, jag vet inte. De bara, okej, okay, för att han har också mycket kopplingar till Sverige hit och dit. Enligt vittnesuppgifter så har ni suttit vid samma bord. Och hit och dit. Jag bara, nej, jag vet ingenting om det. Så de bara, ha, är du säker på det? De bara, ja. De bara, är det ditt slutgiltiga svar? Jag bara, ja. De bara, du vet du riskerar om du ljuger för oss. Jag bara, då får jag riskera istället själv istället. Ja. Jag och Tengala. Förstår du? Då får jag riskera här med Tengala. Stänger dörren. Sen la jag mig faktiskt ner. Och typ somnade på en så här jättesvettig madrassliknande grej. Det fanns bara ett hål att pissa i. Jo. Jag höll mig. Jag sket i. Alltså, jag tänkte inte fucking stå. Framför Tengala? Nej, inte framför Tengala. Som i och för sig typ... De hade redan börjat kalla dödsbud och börjat kolla på kistor och sånt. Alltså så borta, gitti var han. Ja, nej, men han hade druckit, förstår du. Så att han var liksom ändå avzonad. Sen vaknade jag upp. De bara, we will take your picture. I don't understand what you mean. What the fuck do you mean? Yeah, we will take your picture. Och då övertalkar jag igen. Vad menar de? De ska ta mina bilder. Alltså menar de att jag har bilder i mobilen? Eller menar de? Så jag bara, take, alltså vadå? Och sen tänkte jag så här, shit, hoppas du inte. Men hur ska de veta min lösenord? Ja, tänkte jag. Klart, alltså. Och sen tänkte jag, men då ska de chansa? Tänk om de gör så här. Att de bara så här, skriver in. 1, 1, 2, 1. Alltså förstår du? Så att jag får blockat, du vet. Jag bara, take whatever you want. De bara, come. Så jag bara, okej. Okay, vi ska göra mugshots nu. Då tänkte jag, det var kört. Det var jätte... Nej. Nu är det över, tänkte jag bara. Nu, jag kommer få sitta här och det här är min mugshot. Tar man en mugshot i Sverige, då, det gör du liksom efter vid inskrivning, när du ska sitta. Alltså länge, då tar du en mugshot. Jag kommer dit. Jag vill få panik. Ja, och det är inte så här, i Sverige är det ändå så här. Man tar den och så är det liksom lite på något sätt proffsigt. Men det här var så börs. Man fick liksom stå där det liksom gick förbi folk. Ingen sån här längdgrej, tror jag. Inte vad jag tänkte på i alla fall. Som du ska avgöra hur lång du ska vara. Och du vet, jag har en tradition att det kanske är lite fjantigt, men jag brukar alltid smila så här på mina bilder, förstår du? Det är liksom min grej. Så de bara, hey, change face. Jag bara, change face? Alltså, vadå change? How do you mean? I can't, I look like this, I can't change. No, change face. Så jag bara, vad är det du menar? Alltså, han ska ta bild igen, jag smilar. Han kommer så här. Han bara, ta ner det. Då det blev nästan brottningsmatch. Så jag bara, hej. Då det blev så här, nej, då det blev pådrag. Alltså förstår du, folk var tvungna och du vet, komma in och stoppa hit och dit. Det var den där fucking bad copen. Jag tänkte, ej, ska han hålla på och kladda i mitt ansikte? Det där, jag måste ändå sätta stopp någonstans. Ja, nej, jag blev tokig. I alla fall, till sist, de tar bild på mig bara vanligt. Jag smilade väl inte då kanske, men alltså, jag orkar liksom inte. Det är inte de som drar den här. Ja, det finns de som gör det. Den är riktigt, riktigt arga. Du säger neutral eller smila. That's the thing to do. Kom ihåg det bara. Okej, vi tog den här svettiga jävla bilden. Och då kom det på riktigt. Det här ska jag säga. Shout out. Då kom det faktiskt en plit eller polis eller vad fan det nu är. Som var bra och kunde bra engelska. Han bara, we can't discuss the case. Förstår du? Det gjorde han tydligt. Han bara, we can't discuss the case. But if you have questions, you can just ask me. Jag bara, vart är vi först och främst? Vart har du tagit mig? Kan du ringa min tjej typ så här? Nej, men jag sa det. Jag bara, do I have, can I call? Ja. Så han bara, okej, you might. Då var han skön. Han bara, du kanske kan få din mobil. Ja. Jag bara, okej, but do you have wifi? Så. Ja, men hur skulle jag annars ringa? Vad skulle jag, de bara, no, typ. Eller typ så här, jag vet inte om de kanske har det, men jag kommer i alla fall inte få koppla upp till det. Nej. Och då han bara, men då blir det ganska svårt, förstår du? Om du inte kan ringa så kan du inte ringa. Det är ditt ansvar typ att lösa det. Okej, där skedde den sig. Jag tänkte att du måste vara fett orolig, tänker jag. Alltså, fattade du att jag liksom satt? Men är du sjuk? Jag bara, jag har inte gått till vatten. Att jag hade pundat eller någonting? Ja. Och liksom bara... Du somnat och sånt. Okej, jag fattar. Men så sa jag, where are we? Jag bara, is this... Am I in prison? Förstår du? Han bara, you're in custody. Alltså, och custody antar jag liksom, jag är häktad, alltså väntat på att bli inbokad typ, tror jag. Eller, ja, men typ så här, på något sätt. Det är inte riktigt lika specifikt här verkar som det är i Sverige. Jag bara, okej, how long will I be here? Han bara, as long as it takes. Jag bara, men du var ju nyss, liksom ge mig något svar, alltså förstår du?
Han bara, be respectful, just answer the questions, whatever they ask you. Jag bara, sen han bara, but your time might be shorter, förstår du? Mm. Och då, nu tänker jag att vi pratar om, alltså jag tänker att jag kommer i alla fall göra månader här, förstår du? Så jag bara, is there another? Jag bara, sell. Eller är allting bara liksom det här? Eller förstår du, kan jag få flyttas till någon annanstans? Jag bara, så är det? Nej, jag är Tengala liksom. Det har börjat komma så här likmaska på hans kropp nu. Alltså han är liksom helt... han är helt inte med i matchen längre. Han har blivit ett kadaver. Förstår du? Det känns. Jag bara, is there another cell then, alltså here? Or is it only... Han bara, yes, of course, sa han ändå. Så att det fanns väl någonting. Han bara, du kommer inte sitta här. Om du blir dömd för någonting. Så kommer... jag bara, men hur ska jag bli dömd för någonting? Jag bara, jag har inte på riktigt gjort något. Han bara, ja men alla säger så här. Du måste förstå. Jag fattar. Alla kommer väl liksom neka till brott om det så att man blir anklagad. Så är det väl i Sverige också, I guess. Jag bara, men jag vet, men jag har inte det på riktigt. Och då garvar han. Så var konversationen slut. Så jag försökte sova lite. Jag hoppades bara till Gud att det här var en dröm bara. Jag hade liksom ingen handfat eller någonting. Annars hade jag ju, du vet, bett. Och förstår du, låtsas som. Jag gjorde ju dua som fan hela tiden. Att jag liksom, snälla Gud. Bara få mig liksom bort från den här situationen. Jag orkar inte liksom ha samsitt med Tengala för resten av mitt liv. Det blir ju så jävla svettigt. Okej, men samtidigt så var jag i alla fall glad. Jag visste så här, okej, det här har med bedrägeri att göra. Jag har touchat lite knark i Turkiet, det vet jag ju. Men jag har ju liksom inte bedragit någon, vet jag ju. Alltså så att jag vet att om det är lite rättssäkert här så kommer jag i alla fall inte dömas för något brott. Sen så hur lång tid det tar därifrån till liksom häktet eller liksom till och sen till anstalt. Det var mest det tror jag som jag var orolig för. Det kommer kanske inte bli några 10 år, men det kanske blir liksom månader tills det här liksom reds ut. Sen så flyttade de på mig till en annan rum som var egentligen lika pundig, men det var bara att de ville väl separera på mig och liket, antar jag, du vet, så att det blir konstigt om det är en död människa som ligger där. Och nu kommer jag säga till tittarna, det låter helt sjukt att jag liksom säger att det är en död människa och sådär. Jag överdriver, men han var helt utslagen i alla fall. Han hade inte dött, han var helt utslagen. Så vi var på separata delar av det här stället. Jag tryckte i min cell, han tryckte i sin cell, antar jag, eller någonting. Där hade de väl någonting lite i alla fall mer mänskligt som jag kunde ligga på. Som jag låg på och sov. Sen så började jag tänka, fan, nu har det ändå gått lång tid. Jag hade ingen koll på vad klockan var. Nej. Jag frågade dem ibland. Någon sa något. Någon sa typ så här, men den är 6 på morgonen. Sen frågade jag igen. Och så var det någon med dålig engelska som bara så här, 11. Så här. Jag bara, shit, vad kan klockan vara? Jag hade liksom ingen aning där. I alla fall, till slut så kommer de och knackar. Så säger de bara så här, you come, we go. Så här. Jag bara, okej. Okay. Och då tänker jag ju såklart att nu ska jag in på gamet. Alltså gemensamhetsavdelningen i Turkiet. Det är vad jag tänker. Nu ska jag gå in på gamet. Så jag börjar brösta upp mig och tänker så här, shit, nu kommer jag kanske sitta med andra folk. Och så kommer det liksom... Och så bara märker jag att vi går samma väg som vi kom. Och så börjar jag inse så här, okej, jag ska typ ut nu tror jag. Och jag kom till sist ut, de släppte mig så här. Alltså förstår du, jag fick gå ut genom en dörr och så var det så här, det hade blivit ljus då, morgon och allting. Men det var fortfarande avsides, vi fick ju gå ut genom så här, alltså dörrar, alltså seriösa dörrar och allting. Men jag var fortfarande avsides, så jag bara, ey, jag bara, where am I going? Så han bara, go home, så här. Jag bara, vadå go home? Jag bara, where am I? Du vet, de som släppte ut mig kunde verkligen ingen engelska. Det var så jag bara, my hat, så här. De bara, what? Jag bara, my hat. Han bara, vet du vad han gör? Han bara, koko, koko. Och så börjar alla garva. Och så stänger de dörren, så jag är ensam. Okej, vad ska jag göra nu? Jag har ingen mobil eftersom Alva såklart ska ha luren. Det var ju att det var Alex som sa, ta luren så att du kan logga. Ja. Jag vill inte det här på mig. Okej, i alla fall. Alva har luren. Jag kan liksom inte ringa någon. Även om jag kunde det så har jag ändå ingen wifi. Alltså förstår du? Du vet, jag tror på riktigt ett tag att jag kommer liksom dö här ute på gatan. För att jag inte kan ta mig någonstans. Så jag tror att du inte bara kan ta en taxi och säga apps eller? Nej, men det fanns inte närheten någon. Jag såg inte någon taxi här. Trodde jag, men det är grejen att jag var närmare liksom civilbefolkningen än vad jag trodde. Vem tror ni dammar upp? Tengala dammar upp. Iskallt. Kanske 30 minuter efter mig, 20 minuter efter mig. Det är som att jag ser en person som jag inte har sett, min bästa vän, på 5 år. Åh, vi börjar med den här.
vi är fria, hit och dit, hit och dit. Vi började krama. Så jag bara, Absalan, jag bara, home. Han bara, yes. Jag bara, alltså, hur ska vi samtidigt? Han bara, så här. Han har typ gjort det här förut. Det är det sjukaste. Han har koll på, alltså förstår du. Så vi går och så kommer vi till Sevilla. Och grejen är att jag tror inte att vi var så långt borta som jag liksom tänkte, tror jag. Vi kanske var en bit utanför Alanya typ, kan vi ha varit. Vi lyckas i alla fall haffa en sån här busstaxi. Du vet, en sån här, jag vet inte ens om det var en taxi. För jag betalade ingenting. Jag hade inga cash. Jag tror inte han ville betala någonting. Det var en sån här bil där det står så här... Subhanallah, en sån där vit typ. Och det är en sån, och grejen att jag önskar att jag var så trött. Jag har inte druckit vatten, jag har inte ätit. Jag har inte knappt sovit ens. Så att jag är helt utslagen. Så att jag tänkte sen, nu ska jag vara vaken och kolla vart det är vi åker någonstans. Men det var helt omöjligt. Jag slocknade rakt av, bam! Jag vaknade av att svettiga tengala liksom knappar mig på axeln. Och då är vi typ så här. Borta vid så här koksgrej, alltså förstår vi inte här. Nej. Så jag bara, can you drive me to, till han som kör. Så jag såhär, can you drive me to Avsala City? Han bara, det här är Avsala staden. Han bara, you are in Avsala. Jag bara, no, but city with the market. Jag bara, yes, this is Avsala. Och då, vad ska jag säga? Alltså, jag vet, skitsamma. Jag vet inte vad det heter, Avsala här, förstår du? Avsala är väl Avsala, alltså förstår du? Varför sa du inte? Ja, men jag tänkte att han är liksom från en annan del av Turkiet. Hur ska han veta vad Olive Garden är? Han är liksom från Diyarbakir. Jag kan ha varit i Diyarbakir nu. Alltså utan att veta. Nej men typ, för jag är typ på ett kurdiska gränsen. Så jag måste fucking gå. Du vet hur lång tid det tar. Vi har åkt dit med skoter. Det tar alltså timmar att gå. Okej, jag överdriver. Det tog typ en timme att gå. Det tar inte slut här. Jag har nycklarna hem, ja. Men jag kommer inte ihåg koden. Och här är det inte som i Sverige. Att man kan stoppa in nycklarna och ändå öppna och sådär. Du måste kunna koden. Punkt slut. Och den är så jävla komplicerad. Det är så här, stjärna 92 08 11. Fyrkant, fyra siffror till. Alltså det är hur många. Det är som ett personnummer. Man skriver in en kod och då får du tillgång till att skriva. Exakt, du skriver in en kod och då får du tillgång till att skriva den rätta koden. Jag kommer inte ens ihåg liksom början koden. Ska jag liksom komma ihåg den som är avancerad då? Jag visste inte ens det. Men då hade jag tur att en av de här kinesiska... Fan, folk från Asien är typ bra alltså. De är fett bra. En av de här, det bor några kineser i huset. Den lilla pojken kom och öppnade. Och alltså, på riktigt, när du kom in, jag hade varit hemma i... Alltså, jag hade precis kommit. Alltså, nyss. Och jag vet ingenting om någonting. Jag vet ingenting vad det är som har hänt. Jag försöker gå in på liksom nu turkiska nyheter och kolla lokaldelen om vad liksom Avsala nyheter. Det är helt omöjligt, även om du går in med Google Translate. Det finns liksom ingen som uppdaterar vad händer, i Avsala just nu. Jag vet inte om jag är misstänkt för brott. Om jag är misstänkt för brott, kan jag komma ut från Turkiet ens? Det är många frågetecken nu, faktiskt, om jag ska vara ärlig. Free-personen som sitter, alltså förstår du? Free, alltså rakt av. Jag vet inte vad som händer där. Det kan vara något, jag vet att Shuno är inte aktiv. Jag vet inte, kanske man har misstänkt någonting för länge sedan. Eller varför, jag vet verkligen inte det. Men jag är glad att vara tillbaka. Jag är fett. Är det deras fel? Då har man suttit i Turkiet också, alltså förstår du, du vet, det är worldwide det här. Vi har liksom, har ett par länder kvar att backa över. Nej, men nej, skojar bara. Nej, nej. Och här, återigen nu, jag har varit tydlig med er, så fort jag börjar svaja, börjar skeva ur lite, så straffar Gud mig, alltid, kolla vad som hände. Titta vad som hände. Och ska jag vara ärlig så har jag typ fått en ny energi typ efter det här. Alltså så här, känner jag. Jag mår typ fett bra att så här, uppskatta min frihet och att sitta i Turkiet är ingen lek. Jag vet att jag brukar säga så här, svenska fängelser är fucked up. Svenska fängelser är fucked up på sitt sätt. För att de är horungar med rättigheter när vi ändå bor i ett så civiliserat land. Ett rättssäkert land som Sverige är, så är det Bush alltså i Sverige. Med europeiska mått mätt. Men Turkiet är en annan bärslig. Här vill man inte hamna. Akta er för gendarma. Akta er för polisen i Turkiet. Du kommer brytas ner. Ibrahim Tatlıs bröts nästan ner. Det var ingen lek. Shoot mina grabbar som satt där borta i alla fall. Tengala, förstår du? Tengala är min fucking boy. Vi ses på samma restaurang imorgon.
Inte, jag kommer aldrig någonsin mer gå tillbaka dit. Du och jag har varit där en, två gånger. Jag kommer aldrig någonsin gå tillbaka dit. Jag kommer aldrig äta på restaurangen, tror jag. Tack för oss. Sen. Därför sitter jag och äter hemlagat som alla. Så ja, men vi får värma det bara. Jag kommer äta upp det här. Det blev så jävla hårt, ingen mukbang. Jag var så inne i allt som jag sa. Jag var tvungen att, det här kommer inte ens behöva klippas. Jag var så tvungen att dela med mig av den här sjuka, sjuka upplevelsen. Tack för vykorten också förresten, alla som skickade det och alla telefonkort och frimärken. Det är nästan att jag tänkte börja fila på en drömma bakom galler 3. Alltså förstår du? Där är drömma bakom galler på riktigt. Min dröm bakom galler var att få äta så lite steta shivapshishi när jag kom hem. Det var det enda jag tänkte på. Så jag är så glad att Alva kunde ratta det. Vad heter det? Ja, vet du vad vi gör? Vi rundar av den här vloggen för den här gången. För nu har jag pratat länge och vi har liksom gjort mer grejer innan det här också. Så att vi rundar av vloggen här och fortsättning följer. Jag kanske blir gripen igen. Alltså, de vet ju säkert allt om då mig. Då säger jag väl till då. Ja, då säger Helva. Så trött på den här skiten. Ja, det är sjukt att det fortsätter när jag liksom... Jag är den personen som inte är kriminellt aktiv men som ändå får sitta hela tiden. Ja. Du får sitta. Jag får sitta hela tiden. Det är helt fucking sjukt alltså. Ja. Ah, ja. Det var allt för oss den här gången. Nu ska jag damma det här. Jag älskar er så mycket. Tack för att ni har kollat. Prenumerera på kanalen. Snälla. Prenumerera på kanalen. Låt oss starta den där 200-ingen som jag tycker att faktiskt ni och vi förtjänar. Vi ses nästa gång. Ha det bra. Hej.